Och så sa de att ja, men du får komma upp och spela igen. Ja, fast jag har ju bara sån här med mesiga låtar, sa jag då. Och... Men jag sa ja ändå. Och så satt jag och tänkte på Felix då, och så kom jag och skrev en partylåt. Den går lite så här. Generation X was here and now we're instead. It is our turn now. You can just relax, lean back and leave it in our hands. Want to do this? There's a few things that we think we need. Just send it over and we'll move forward at a pleasant speed. So come closer, we only have way there. Bring anyone you want, cause the more we are, the louder we can scream. That all we want is sex and money and alcohol. Yeah, all you want is sex, money and alcohol. It's a sell on God. Det är Felix. Ja. Det är Felix. Hej Felix! Hej Nisse. Men du, jag ska inte lägga ut den här från klockan 10. Okej, det är det. Okej, det är Felix. Ja.